Lilla Rosa var en kungadotter. Hennes styvmor och styvmoderns dotter, Långa Leda, hatade Lilla Rosa. Styvmodern betalade en skeppskapten för att föra Lilla Rosa ut till havs och döda henne där. Efter ett skeppsbrott hamnade Lilla Rosa på en öde ö med endast ett magiskt träd och näktergal som sällskap. En ung kung kom förbi med sitt skepp. Han förde Lilla Rosa till sitt rike. Lilla Rosas träd och näktergal fördes också med. Unge kungen och Lilla Rosa gifte sig och fick en liten son. När gamla drottningen fick veta att Lilla Rosa fortfarande var i livet, gav hon Lilla Rosa ett magiskt linne i gåva. Linnet förvandlade Lilla Rosa till en gyllene gås som flög iväg från slottet. En fiskare mötte gåsen till havs, förstod att det var Lilla Rosa och berättade detta för unge kungen. Unge kungen gav fiskaren i uppdrag att fånga in gåsen. Nästa afton tog de därför med sig en mängd snaror och andra redskap samt gav sig ut på havet för att vittja sina nät. När så månen hade gått upp kom den gyllene gåsen åter simmande över böljorna fram till deras båt. Hon böjde sin vackra hals till hälsning och sa: God kväll fiskare, hur står det till där hemma på kungsgården? Spelar min lind, sjunger min näktergal, gråter min lilla son, gör min herre sig någonsin glad? Fiskaren svarade: Där hemma på kungsgården står illa till. Din lind spelar inte, din näktergal sjunger inte, din lille son gråter både natt och dag. Din herre gör sig aldrig någonsin glad. Stackars mig som på blå böljor far och aldrig mer kan bli det jag var. Godnatt fiskare, nu kommer jag hit en gång till, men sedan aldrig mer. I dessa ord ville gåsen dra sig bort. Men fiskaren och hans män var beredda och kastade sina snaror över henne. Då blev hon mycket ängslig och slog med vingarna och skriade sorgligt: Släpp snart eller håll bra. Släpp snart eller håll bra. I detsamma skiftade hon hamn och tog många olika skepnader, så att hon en blev till ormar, en till drakar och en till andra grymma och farliga djur. Då blev männen rädda för sina liv och släppte snarorna så att fågeln kom undan. Fiskaren rodde båten i land och gick upp till kungen samt berättade för honom hur deras försök hade avlöpt. Kungen blev mycket nedslagen och sa att de inte skulle ha låtit sig skrämmas av en synvilla. Han lät därefter göra i ordning nya och starkare snaror för att fånga den gyllene gåsen och sa till fiskarna att de nästa gång måste hålla bättre fast, ty kom gåsen även nu undan så skulle de alla mista livet. Tredje natten, när månen gick upp, rodde de åter ut på havet för att vittja sina nät. De väntade länge, men ingen guldgås syntes till. Äntligen kom hon dock farande fram över vågorna och sam bort till deras båt. Hon böjde sin vackra hals till hälsning och sa: God kväll fiskare, hur står det till där hemma på kungsgården? Spelar min lind, sjunger min näktergal, gråter min lille son, gör min herre sig någonsin glad? Fiskaren svarade: Där hemma på kungsgården står illa till. Din lind spelar inte, din näktergal sjunger inte, din lille son gråter både natt och dag. Din herre gör sig aldrig någonsin glad. Då suckade den vackra gåsen och tycktes vara mycket sorgsen. Hon sa: Stackars mig som på blå böljor far och aldrig mer kan bli det jag var. Godnatt fiskare, nu kommer jag aldrig mer. I dessa ord ville gåsen dra sig bort, men fiskaren och hans män var beredda och kastade sina snaror över henne.
Då blev hon mycket ängslig och slog med vingarna och skriade sorgligt. Släpp snart eller håll bra. Släpp snart eller håll bra. I detsamma skiftade hon hamn och tog många olika skepnader, så att hon en blev till ormar, en till drakar och en till andra grymma och farliga djur. Männen blev rädda för sina liv, men ännu mer fruktade de för kungens vrede, och de höll därför troget fast i snaran. Slutligen lyckades de sålunda att fånga den gyllene gåsen. De rodde i land och förde henne upp till kungen. Han blev glad och lät noga vakta henne så att hon inte på nytt skulle flyga bort. Men fågeln var tyst och purken och ville inte tala, så kungen blev än mer olycklig än han hade varit på den tiden då han trodde att hans drottning var död. Han stängde sig inne och befallde att alla som kom på besök skulle visas bort, ty han kunde inte vara i någon sällskap, så ledsen var han. Någon tid därefter hände det sig att en gammal kvinna kom gående till kungsgården och bad att få tala vid kungen. Vakten svarade att det gick inte för sig, ty kungen var så bedrövad att han kunde inte samspråka med någon. Ja, det vet jag, sa kvinnan. Det är just därför som jag har kommit hit. Vakten betraktade henne noggrannare och såg att hon inte var som folk är mest. Hon såg ut just som en elva, tyckte han. En sån där som bor under jorden. Och det vore inte så gott att veta vad hon kunde och inte kunde. Han bad därför kvinnan vänta och gick in till kungen och sa: Herre konung, det står en gammal kvinna där ute som säger att hon har kommit för att hjälpa dig ur din stora sorg och bedrövelse. Hon ser ut som en av de underjordiska. Kanske hon kan ge dig ett gott råd. Kungen bad honom genast föra in henne. Han gjorde så. Hon neg ödmjukt och kungen frågade vad det var hon ville. Herre konung, svarade hon. Jag har hört sägas att din drottning har blivit förvandlad till en gyllene gås och att du sörjer både natt och dag över denna svåra olycka. Nu har jag kommit hit för att lösa hennes förtrollning och ge dig ditt gemål åter. Men då måste du också lova att göra mig den tjänst som jag ber dig om. Säg strax vad det är, sa kungen. Allt vad du vill ska jag göra, bara det på något sätt står i min makt. Jo, det är så, fortsatte kvinnan, att jag har mitt hem inne i berget som ligger på andra sidan om den svarta floden. Men där uppe på berget ovanför oss går dina kreatur i bet. Och mina små barn får aldrig någon fred för deras myckna trampande och råmande. Nu ber jag dig att du låter dina män lägga en stenmur runt omkring berget, så att ditt fä inte längre kommer upp på vårt tak och oroar oss. Det är en billig begäran, sa kungen, och den ska jag gärna uppfylla. Men säg mig nu också vad du kan göra för mig. Först ska du få veta sanningen, sa elvan. Och så började hon berätta om gamla drottningen och om hur mycket ont hon hade gjort lilla Rosa och hur hon nu senast gett henne det förtrollade linnet som var skulden till hela olyckan. Kungen kunde inte tro sina öron. Det är inte möjligt, sa han, att den snälla gamla drottningen kan ha gjort något så illa. Du tog väl noga vara på det vackra linnet som låg kvar i kammaren den dagen då du sista gången såg din drottning, frågade kvinnan. Ja, det gömde jag väl, svarade kungen. Han tog fram det och lämnade det åt kvinnan. Låt oss nu strax gå till det rum där du håller guldgåsen instängd, sa hon. Det gjorde så. Kungen låste upp dörren och elvan gick rakt fram till gåsen och drog linnet över hennes hals. Då löstes förtrollningen. Lilla Rosa återfick sin rätta skepnad och istället för den gyllene gåsen stod där en underskön kvinna med ett guldgult hår. I samma ögonblick började linden åter spela och näktergalen sjöng i dess topp till lust och glädje för alla. Alla i kungsgården släppte sina sysslor och kom springande för att hälsa sin drottning, och det blev en stor fröjd
över hela landet. Kungen tackade Elvan för hennes hjälp och sände genast sina män med henne för att fullgöra hans löfte. De byggde en hög mur runt omkring hela berget och från den tiden behövde Elvan och hennes små barn inte längre oroas av kungens kors trampande och råmande ovanpå hennes tak. Men nu skulle den elaka styvmodern straffas. Hon måste stå till svars, sa den unga kungen. Ty ingen visste vad otyg hon härnäst kunde hitta på. Han och lilla Rosa gjorde sig därför i ordning och for till gamla kungen, som var Rosas far. När han fick se dem blev han så glad att han blev som ung på nytt, och hela hans rike fröjdades med honom. Ty alla hade hört att lilla Rosa hade blivit förvandlad till en gås, och det hade sörjt mycket däröver. Men en var det som inte blev glad, och det var gamla drottningen. Ty hon kunde väl förstå att hennes falskhet nu var upptäckt och att hennes tid var ute. Unga kungen talade om hur hon hade burit sig åt mot lilla Rosa från början till slut, och lilla Rosa kunde inte neka till att allt som sades var sant, fast hon inte själv hade velat säga det åt någon. När gamla kungen fick reda på hur det var blev han mäkta vred och dömde drottningen till döden. Men lilla Rosa bad så vackert för sin styvmoders liv att han slutligen lät nåd gå före rätt och istället låste in den elaka människan i fångtornet. Och ensam skulle hon inte behöva vara, ty Långa Leda, som hade varit med om allt det onda hon gjort, sattes dit hon också. Och där skulle det sitta i hela sin tid och tänka på alla sina elakheter. Men unge kungen och lilla Rosa återvände till sitt eget rike, och där står allt väl till. Ty där spelar linden, och där sjunger näktergalen. Där gråter lilla prinsen, varken natt eller dag, och där gör unga kungen sig alltid glad.